göra ett snack. Ja. Men ska du lägga inget då? Magnus har väldigt mycket skriver upp ledningen och sen så har vi lite vallkänning där. Ganska ordentligt, det stod ju för sandhård upp mot mig här. Mm, det var Samuel från Stockholms BK som smakar lite grus där. Du, han har grävt ner ordentligt i sandhållarna där borta. Han blir grann. Ja. Jajamän, in på andra platsen då. Så